Det finns, man kan säga så här att vi lever i en tid där kanske en av gåvorna som finns i första Korinthierbrevet 12 kapitel, Paulus talar om en massa gåvor. Kanske andebedömningens nådegåva är en av de viktigaste nu. Man ska inte rangordna dem, men kanske en av de viktigaste gåvorna just i den tid vi lever i. Man kan sammanfatta den gåvan med så här, vaksamhet och väntan kan man kalla det för. Jag kommer att gå igenom det lite grann idag här. Och se vad det finns flera ställen i Bibeln där det talas om att de tror att de går Herrens vägar, men så säger Herren, jag känner inte er. Och det är ju ganska allvarligt egentligen när man tittar på de här, vad Jesus säger eller vad det står i Bibeln. Och på den tiden jag var präst i Svenska kyrkan, det är ett tag sedan, så var på det sättet att då fick jag alltid elfte söndagen efter trefaldighet. Dels var det semester för de andra. Men det var titeln på den söndagen var förspilda tillfällen. Och då kan man ju tänka så här, förspilt tillfälle, ja, jag har missat och vittnat för mina grannar eller jag har inte gjort det som jag skulle göra. Nej, det handlar inte om det. Utan förspilt tillfälle, det var egentligen att Herren besökte sitt folk men man tog inte emot honom. Det är ett förspilt tillfälle. Det är som man går och hälsar på någon så släpper de inte in genom dörren. Alltså de tar inte emot den. Och förspilt tillfälle, det innebär att Herren besöker men man tar inte emot det hela för man känner inte igen det eller man är inte öppen eller vad det nu är för någonting. Så det var en sån söndag. Den är borttagen nu i Svenska kyrkan. För de sa det på kyrkomötet, det var ingen som förstod vad det handlade om. Det beror på om man förklarar eller inte, va? Eller hur? Så är det här i livet. Jag ska inte prata om det, men det är så vi ska börja i första Samuelsboken här. Och då är det så att Samuel, han placeras hos prästerna i Shiloh. Och där lever alltså då prästen Eli med sina söner. Och det är intressant att de här är utsedda av Herren. De är faktiskt det. Men de är fullständigt olydiga alltså. Det är intressant att Samuel, han hamnar där alltså från när han var en liten pojke och fostrades där bland det där. Det var före bristid det här. Det var en total olämplig miljö för barn alltså med de här männen här. För det står så här i andra kapitlet i första Samuelsboken. Men Elis söner var onda män som inte kände Herren. Och det är intressant vad som står här. Det är detta att känner man inte Herren så lever man i ondska. Det är vad som egentligen står här. Det var onda män för de kände inte Herren. Och ändå var de utsedda att tjänstgöra inför Herren. Va? Där står det en beskrivning hur de gör. Alltså de bryr sig inte om vad Herren har gjort för instruktioner, hur man ska offra och så vidare där i Shiloh. Därför att de var alltså företrädare för Guds folk inför Herren. Men de bryr sig inte om det, utan de gjorde allt för egen vinning. Till och med så hade de samlag med kvinnorna som kom dit på det stället i Shiloh. Och därför blev Shiloh sen en grushög fullständigt. Det var Herren som gjorde det. Därför att man hade vanhelga. Och så står någonting intressant här i vers 17. De unga männens synd var mycket stor inför Herren eftersom folket kom att förakta Herrens offer. Alltså vad de gjorde som ledare, det var det att de lärde folket att förakta Herren. Och idag har vi på ett liknande sätt, man lär folket att förakta Herrens ord. Så det är ungefär liknande som det var då. Då var det offret naturligtvis, men nu är det hans ord som man lär förakta. Att det, här behöver man inte tro på, det är så mycket konstigheter. Nej, det är inte så mycket konstigheter i de här böckerna, det är vi som är konstiga.
Så att det är på det viset där. Det är vi människor som inte vill ta emot det. Det är därför det blir konstigt. Så vill man inte tro på vad Herren säger i sitt ord. Va? Vi ska gå lite vidare där. För de dog sen. Och det blev filisterna angrepp det hela. Och sen blev den här arken att och kom bort ifrån Shiloh som av Herren så att säga. Och sen begärde de en kung, folket. Varför begärde de en kung? Jo, de ville vara som alla andra. Det är ganska intressant. De begär att vill vara som alla andra. Vilket var deras olycka egentligen. Om man vill vara som alla. Alltså vet som kristen och lärjunge till Jesus och följa honom så är man inte som alla andra. Det går inte att vara som alla andra. För gör man det, då har man inte förstått att man är Jesu lärjung. Om man vill vara som alla andra. För det, ibland kan man möta människor och säga ja, det är så bra med kristna nu för tiden, de är som alla andra. Nej, säger jag, det är vi inte alls. Det är helt missförstånd, vi inte är så allt som alla andra. Ja, men ni tar ju inte så allvarligt. Gör man visst, om man följer Jesus så tar man det här allvarligt. Däremot finns det många kristna som är ljumma. Det är sant. Tyvärr så finns det det, och det är ingen bra reklam för Guds rike eller Guds ord överhuvudtaget. Va? Så är det också. Då hände det så. Och Saul, han var, som Samuel säger, Saul var den första kungen. Och då säger Samuel till honom då att när du var liten i dina egna ögon när du blev vald till kung. Va? Och det är intressant. Man kan få ett ämbete eller man kan få en tjänst och så kan man bli högfärdig i det. Det är för att man tror att man kan gå i egen kraft eller att man får en fanclub. Det gäller i kristenheten, det gäller i politiken, det gäller i affärslivet, det spelar ingen roll. Så kan man få en fanclub som hela tiden ska upphöja en, och då ska man passa sig mycket noga. Alltså. Då är det livsfarligt. Det finns bara en som ära ska ges, och det är Herren och ingen annan. Va? Spelar ingen roll. Och då ska man veta att varje dag man vaknar och varje dag man går och lägger ska man veta att han klarar sig utan mig. Halleluja! Han kan välja vem han vill. Nu har han valt dig och mig, va? Så är det. Va? Men vi ska komma ihåg att vi inte är oumbärliga på något sätt. Vi är umbärliga. Och han kan väcka till och med en åsna som talar, så är det. Biliams. Så att, och det är bra klart för sig det, att vi är fullständigt beroende av den levande guden. Vi är fullständigt beroende av Jesus Kristus och den heliga ande och hans ord. Och när vi förstår att vi är fullständigt beroende av honom, då kommer också glädjen. Det finns en glädje, en Herrens glädje som kommer när vi förstår att vi är fullständigt beroende. Vi klarar oss inte utan honom. Vad vi än gör i egen kraft så blir det bara fiasko av alltihopa. Men vi gör det hans, då blir det som han vill. Det blir hans vilja. Nåväl. Då var det så, men och Saul han tänkte han skulle hjälpa Herren på traven så att han besparar. Herren sa ni ska förinta allt det här, va? Men han besparade det bästa typ för Herrens namn. Det är ju, då gör man till sig själv någon stor som vet bättre än Herren själv han säger. Va? Och sen gjorde han mycket annat också här. Och då står det 16 kapitel här i första Samuelsboken. Herren sa till Samuel, hur länge tänker du sörja över Saul? Jag har förkastat honom som kung över Israel. Det måste ha varit svårt för Samuel. Han har förkastat Saul som kung över Israel. Men man ska komma ihåg en sak, det var Herren som valde Saul till kung. Det hade inte valt själv. Men förutsättningen var att han skulle vara beroende av Herren och lyssna till honom och vara lydig. Så skulle han ha bevarat honom och gett honom ännu mer kraft på olika sätt och vara en ledare för folket. Va? Men han gjorde inte det. Han försökte på alla sätt och då säger hur länge ska du sörja Saul, säger han till Samuel. Jag är förkastat honom. Och sen står det så här i vers 14. Men Herrens ande vek från Saul och han plågade som en ond ande från Herren. Alltså
Herrens ande vek för honom, för Herrens ande hade kommit över och han förvandlade Sauls hjärta när han blev kung. Det gjorde Herren, va? Men sen han vek av från Herren, ja, då vek Herrens ande också av det. Så det var ingen garanti bara för att han var kung, då skulle Herrens ande vara med hela tiden. Nej, så var det inte. Jag ska berätta för er, så är det idag också bland ledarskap. Det finns ingen garanti på det sättet. Det gör inte det. Vad säger Herren till församlingen i Efesos? I Uppenbarelseboken. Det var en fantastisk församling. De trodde inte det. Men ett tar emot det. Du har avfallit från den första kärleken. Och det där är det viktigaste Herren är. Det är den första kärleken till honom. Att han är nummer ett. Och att vi har en personlig relation till honom genom den helige ande. Så ser det ut. Och då kom David dit för att han skulle få lindring i den här, när demonen var i honom, så att säga. Och han försökte då kasta spjut mot David och mörda honom, för att det var en ond ande som ville döda David, därför att han kände att det var konkurrens och så vidare. Men så kommer någonting här, vet du, som är riktigt, ställer allt på ända, va? Och vi ska fortsätta. Vi håller oss till Guds ord. Alltså. Inte jag som hittar på en massa grejer. Det kan jag göra någon annan dag, men inte idag. Och då var det så här att i 19 kapitlet här. Saul försöker döda David på olika sätt. Och det är så att han har en son, Jonathan, Saul, och han berättar då att David, alltså att Saul tänker mörda honom. Va? Så att han flyr. Saul flyr alltså, eller David flyr, va? Och då försöker alltså Saul jaga efter David. Då hade David kommit till Samuel i Rama. I vers 19 står så här, 19:19. Man berättar för Saul att David var i Najot vid Rama. Då sände Saul dit några män för att hämta David. Men när männen fick se skarna profeter som profeterade, Samuel står det, som deras anför, kom Guds ande över dem så att det också profeterade. De som skulle alltså ta David. Det här är intressant, va? Vi skulle ju direkt ha slutsats, ja, men börjar de profetera, då måste ju de vara okej inför Herren, va? Men så var det inte. Och sen fortsätter det, va? När man berättar för det, Saul sänder dit andra män som profeterar. När han då för tredje gången sänder dit andra män profeterade också. Då begav sig själv till Rama. När han kom till den stora brunnen i Saker frågade han, vad är Samuel och David? Man svarade, det är Najot i Rama. Då gick han dit till Najot i Rama. Men Guds ande kom över honom så att han gick och profeterade hela vägen fram till Najot. Då kastade han sig också av sig kläderna. Han blev inte naken utan han tog sig ytterkläderna. Va? Så var det. Och profeterade. Och också han inför Saul, han blev liggande naken. Det betyder att han tog av sig alla de här kungens attiraljer, va? Dagen och hela natten. Därför brukar man säga, är Saul också bland profeterna? Och vi läste ett par kapitel före. Guds ande väck av honom så han fick en ond ande. Hur kan det komma? Jo, smörjelsen kom över honom. Men han hade inte Guds ande i sig. Han var förkastad av det. Alltså smörjelsen kom från de andra som profeterade, va? På det sättet. Men han var förkastad av Herren i alla fall. Ni vet, det är det här vi behöver, andebedömningens nåde. Så vi inte bara säger att ja, det är någon som profeterar, det är de som gör det här, de säger så. Va? Vi måste hela tiden, Paulus säger, pröva allt men behåll det goda. Det är en uppmaning till församlingen. Att göra det. Och ni prövar, när jag säger idag, det ska ni pröva. Det är skyldighet. Så ser det ut. Mm. Bra, halleluja. Så länge ni sitter kvar så är jag glad. Går ni så förstår jag att nu är jag ute och cyklar. Så, nej, men ni förstår att det här är så oerhört viktiga saker. Men ni ser vad som hände med Saul. Han fick profetisk smörjelse över sig, men inte i sig. Förstår ni? Så han, och då säger de, är han bara profeten? Nej, men han var ju förkastad av Herren. Då säger många till mig, ja, men det där var gamla testamentet. Nu ska vi gå till Matteus 7. Vad säger Jesus där? Ja. Här är djupt uppbyggligt.
Ja, det är det. Guds ord allt uppe. I sjunde kapitel i bergspredikan säger Jesus så här. Just då så här. I vers 21. Matteus 7:21. Inte alla som säger Herre, Herre till mig ska komma in i himmelriket. Nej. Utan den som gör min himmelske faders vilja. Och vad är det för den himmelske faderns vilja för någonting? Det är att tro på han som är sänd och den som har sänt honom. Det är att tro på fadern och sonen och ta emot den helige ande så att det blir levande. Så att vi får en levande relation till den levande guden. Det är att göra den himmelske faderns vilja. För de frågade honom, vad ska vi göra för någonting? Och då svarade Jesus, ska tro på mig och den som har sänt mig. Det är vad det handlar om. Det är den himmelske faderns vilja, att vi ära sonen och att det är sonen, ingen annan frälsare än Jesus finns. Och vi ära sonen, mig är given all makt i himlen på jorden. Ingen kommer till fadern utom genom mig. Det är vad att göra den himmelske faderns vilja. Vi är inte utelämnade, vad är faderns vilja? Nej, men det är genom Guds ord. Det är det handlar om detta. Att ära sonen. Jag är vägen, sanning och livet. Ingen kommer till fadern utom mig. Har ni sett mig så har ni sett fadern, säger Jesus. Har vi mött Jesus så har vi mött fadern. Och fadern och sonen ska komma och ta sin boning i oss, står det i Johannes 17 kapitel. På vilket sätt då? Genom den helige ande är det. Många kan säga mig på den dagen, vad är det för dag? Ja, det han kommer åter. Herre, herre, har vi inte profeterat med ditt namn eller i ditt namn? Man kan översätta det på olika sätt. Och drivit ut onda andar med ditt eller i ditt namn. Och gjort många kraftgärningar med ditt eller i ditt namn. Då ska jag säga till dem sanningen. Jag har aldrig känt er. Nu kommer det tillbaka. Jag har aldrig känt er. Men hur kunde de hålla på? De var ju smorda. Va? De profeterade. Till och med höll på med befrielsetjänst. Höll på med kraftgärningar. Hur kan han stå och säga, jag känner er inte. Varför det? För de kände inte honom. De kände inte honom. Ja, men människor såg, det hände massor med saker. Ja. Han säger så här, gå bort ifrån mig, ni förbrytare. Alltså det gjorde inga vi. Alltså det här är rejäla tag från Jesus. Och då är det viktigt med andebedömningens gåva. Va? Vad är det? I vilken källa öses det ur? Är det den heliga andes källa eller en oren källa som det öser? Men det ser bra ut är på ett bländverk alltihopa. Va? Oj, ja, kan man säga. Men förstår du, vi är inte utlämnade till var som helst. Du och jag är inte utlämnade till var som helst. Du vet, när jag var nyfrälst, då satte jag den här versen ovanför min säng. Jag vaknade upp så här, har vi inte drivit ut onda, har vi inte profeterat? Då läste jag det varje morgon och sa, Herre, jag behöver din nåd mer än någonsin. Jag är fullständigt beroende av din nåd. Jag kan inte röra mig om inte du kommer med din nåd och väcker upp mig varje dag i Jesu Nazarens namn. Du måste komma. Och det gjorde han också. Därför att man bad och begärde att han skulle, jag klara mig inte utan dig, alltså. Det här är ju, alltså, det är ju så, alltså, varför är det så här? Ja, det är för att Herren vill, det är han som alla ära ska ha. Det är han som sitter på tronen. Och när han sitter på tronen i församlingens liv, i kristenhetens liv, ja, då blir allting satt på plats som det ska vara. Och Jesus säger, vi ska höra krigslarm. Det kommer jordbävningar. Det kommer pandemier. Det kommer, alltså ena, folk ska resa sig mot folk. Vad ska ni göra då? Res på er! Du är förlossning nalkas. Halleluja! Vi ska inte sitta där i fruktan och rädsla. Kärleken driver ut rädslan.
Tänk om vi lärde oss det, att han har dött för våra synder, har uppstått för rättfärdighets skull. Och vad då? Vi behöver inte vara rädda, även om alla andra, om hedningarna är rädda, alla är rädda. Du och jag behöver inte vara rädda. Varför det? För att han har övervunnit. Den som bor i oss är större än den som bor i världen, va? Och det gäller dig som lyssnar också och ser det här. Alltså, det är så det ser ut. Djävulen, han försöker hela tiden att få oss att vi ska leva i fruktan. Rädd för allting. Det står, alltså, varför det? Jo, det är för han vet att då blir vi förlamade, behandlingsförlamade. Vi vågar inte be, vi lever inte i tro längre. Och det är bara dra ner som en våt filt, men vi behöver spräcka det här, va? Och förstå att även om det är hur eländigt som helst, om det är krig, om det är svält eller vad som helst, så vet vi att den som tror på Herren bevarar han. Vi måste ju tro på det. Vi ska inte lyssna på mycket på nyheter och en massa program på tv som drar ner allting. Det är bara skräp. Det är bara så här, man lika bara dra hem och dra ner rullgardinerna som man lyssnar på det. Nej, så kan får det inte vara. Tvärtom, det är nu det är dags, alltså. För offensivt i Jesu namn, så att vi får en frälskara i det här landet. Och sen om vi blir motarbetare, så är det gott betyg, då är vi på rätt väg. Halleluja. Går det bra för oss, då är det inte bra. Så då har vi kompromissat på något sätt, va? Det ser också ut. Nu ska vi gå till en annan text. Matteus 25. Liknelsen om de 10 jungfrurna. Vi måste leva i en vaksamhet nu, alltså. Det är den tiden. För att vi går mot slutet på den här tidsåldern på olika sätt. Och det är ingenting att förfasa eller bli rädd för det, utan det är så bara. Utan det är att leva med Herren. Precis som vi skulle leva hur många år som helst dit, eller om det är kort, vi måste i alla fall, vi ska leva med honom, alltså. Det är han som bestämmer. Då ska himmelriket bli, det är då, jo det blir när han kommer åter. Då ska himmelriket bli som när 10 jungfrur tog sina lampor och gick ut för att möta brudgummen. Observera här. Vad handlar den här liknelsen om? Ja, det handlar om församlingen. Jag menar, hedningar väntar inte på att brudgummen ska komma. Det handlar inte om samhället, det här, den här liknelsen. Utan det är de som väntar på att han ska komma, va? Att brudgummen ska komma, och de är bruden, va? De 10 det här, va? På det sättet. Va? Och det gör ju att texten är ännu allvarligare egentligen på ett sätt, det Jesus säger. Va? 5 av dem var oförståndiga och 5 av dem var kloka. De oförståndiga tog sina lampor men tog inte med sig någon olja, medan de kloka tog olja i kärl tillsammans med sina lampor. Och förklaringen till vad den här oljan är, det är den heliga anden. Det är vad det handlar om. Oljan är en symbol eller ett tecken på den heliga anden. Det var som man tände ljusstaken, så var det olja. Det är ett symbol för anden i templet och så vidare. Va? Så att det var detta, va? Alltså 5 hade olja i sina lampor. Alltså de hade den heliga anden som har gjort det här levande. Ja, men de som inte hade då, vad var de? Ja, de kanske väntade av uppfostran, av tradition. De hade hört man ska vänta och så vänta och vänta på det. Men de tog aldrig emot den helige ande. Ja, men kan man göra så? Ja, det kan man. Det finns många frikyrkliga och kyrkliga traditioner där man har haft undervisning om sådana här saker. Men det blev aldrig levande, va? Det är liv det handlar om. Det är liv, va? När brudgummen dröjde blev de alla dåsiga och somnade. Ja, det handlar om flera generationer det här. De somnade. Ja, de väntade, men och så kom nästa generation, dåsiga och somnade. Och i Bibeln är versen så att sover, det är också. Jesus sa ju detta att det, när han kom och uppvakte Jairus dotter, hon lever, hon sover inte. Och de skrattade åt honom. Hon var ju död. Men Jesus säger för, nej men hon sover. Alltså det är det här, det har gått flera generationer, va? Och de har väntat att man kommer. Men så kommer han.
Vid midnatt hördes rop. Alltså, brudgummen är här. Gå ut och möt honom. Då kommer han. På himmelens skyar. Kommer sen. Kommer. Gå ut och möt honom. Gå ut och möt honom. Nu har han kommit, brudgummen. När kommer brudgummen? Ja, den dag eller far bestämmer. Då kommer Jesus. Han säger, ni vet inte ens från, utan fadern vet när han kommer. Så är det. Halleluja, jag behöver ju inte hålla på och spekulera när han ska komma. Det är bara far som vet det, va? Det finns inga människor som vet det, halleluja. Utan då är det han som vet det. Men vi ser tecknen komma. Och därför ska vi vara vaksamma och vänta på att han ska komma, va? Så är det, det är vår uppgift. Vänta att han ska komma. Då vaknade alla jungfrun och gjorde ordning sina lampor. Ja, det är uppståndelse här, va? Mm. Det oförståndet sa till kroka, ge oss av olja, våra lampor slocknar. Det kroka sa, det skulle inte räcka till både oss till alla, gå istället till den som säger. Du kan aldrig överföra din tro till en annan människa. Va? Det går inte. Du kan inte överföra det du har fått från den heliga ande till en annan människa. Du måste ta sig emot för var och en, va? På det sättet. Va? Så därför kunde de inte dela med sig. Inte ens då det brudgummen hade kommit, va? Utan det, och det är därför så viktigt att avgörelsen sker här och nu. Och inte vänta till sen. Utan det nu är frälsningens dag. Nu är det att bli döpt i den heliga ande. Att ta emot den heliga ande och få ett nytt liv i honom i Jesu namn. Det är där det handlar om nu. Det är så viktiga saker här. Det är inte bara att, ja det var ju trevligt. Det handlar inte om att vara trevligt. Det är nödvändigt. Så är det. Det kloka svaret, det skulle inte räcka till oss. Nej, gå istället till den som säljer och köper. Ja, problemet är att, ja, var ska de ta vägen någonstans? I det här tillfället. Säg det. Men när det gått iväg för att köpa kom brugan och det som var redo gick med honom till bröllopsfest och dörren stängdes. Det är avgörelsen. Alltså då är det så. Men avgörelsen, den sker redan här och nu. Inte då. Varför ska vi hålla på med mission och evangelisation? Därför att avgörelsen är idag. Det är idag den frälsningens dag. Det är inte morgonbitti, utan det är idag det handlar om. Va? Till slut kom den andra jungfrun tillbaka och sa, Herre, öppna för oss. Men han svarade, jag säger sanningen, jag känner er inte. Vilket svar. Va? Igen. Jag känner det. Det är som man sa till falska profeten och alltihop. Och till vad heter det, förkastade de, Saul och sen också de här prästerna där i Shiloh. Jag känner det inte. Nej. Och det här är alltså då när han kom. Jag känner inte det. Ni har aldrig haft någon personlig relation till mig. På grund av att ni tog emot livgivaren när ni levde. Den heliga ande har fyllt ett liv med sann tro och med sann hängivelse för sonen. Det här är vad det handlar om, vet ni. Det här är vad det handlar om. Håll er därför vakna, för ni vet inte vilken daglig timme han kommer. Nej, just det. Och det här är otroligt med vaksamhet, va? När kommer han? Ja, jag väntar att han kan komma när som helst. Visst, det blir massa med grejer som ska uppfyllas, vet jag också. Men i mitt hjärta väntar jag att han ska komma när som helst. Ha? Vaka och bed. Vaka och vänta. Det är ett förr, så om man tittar på kyrkorna, svenska kyrkor, finns det en tupp ovanpå kyrkorna. Nu är det en sån här tramsig tävling. Vem som har bästa kyrktupp, det är löjliga inslag, det är skrattretande. Trams. Men du vet, den där tuppen, det var en gammal symbol för väntan och vaksamhet. Att kyrkan eller församlingen skulle vaka och vänta. Man vet inte när han kommer tillbaka. Den här tuppen var en påminnelse om vaksamhet och väntan. Det har ju försvunnit idag, men symbolen finns det. Tuppen som vakar och ber. Tuppen som gal. Att nu är den timmen inne. Gal när Petrus hade förnekat Herren. Han fick gå ut och grät
bittert. Så att, och det här är viktigt, att vi vakar och ber. Vi vakar och väntar. Inte bara vaka, vad händer nu, vad blir det nu? Utan vi väntar på att han ska komma. Det är ju en glädjens dag. Den som har Herren och den heliga är ju en glädjens dag. Vi får se honom som vi har trott på, ansikte mot ansikte. Det är ju helt fantastiskt. Wow, i alla fall fyller det mig med glädje. Halleluja. Jag var i Ingatorp församlingshem här för ett tag sedan. Det var begravningskaffe och sådär. Och där är Ingatorp, alltså det ligger utanför Eksjö. Där var det en stor vägg, va? Och det var den här texten. Och jag tänkte, det är ju helt enormt, en sån väggplansch. Och då satt Jesus i mitten. Och så var det en cirkel runt där. Och så stod det fem jungfrur på den sidan och fem på den. Då var det upp i den cirkeln mot dem som hade olja. Men det var stängt för dem som inte hade. Det var ju så talare sa, det här behöver man ju inte predika. Titta på den där tavlan så förstår man att nu är det dags att ta emot alltihopa innan det är för sent. Alltså det var helt enormt att se ett sånt. Annars brukar det vara mycket andra konstiga motiv, men det var talande från just den här om de tio jungfrurna, den texten. Så ni förstår att hela det här med vaksamhet och väntan, det handlar om också, jag känner det inte. Att, och då är frågan, känner du Herren? Det är ju det som är den väsentligaste frågan. Känner du Herren? Känner jag Herren? Och känner jag honom, då känner han mig också, va? Alltså det är ju ömsesidigt på det viset, va? Men du vet att det, risken är alltid, om man är ledare eller om man håller på som jag gör, va? Att i slut så blir man så att man blir okänslig. Du vet, det var någon som sa att man kan få varkade händer när man håller på med det heliga, va? Då blir man okänslig. Och det är den stora risken hela tiden. Det måste man rannsaka sig varje dag som ledare eller predikant eller vad man nu sysslar med. Alltså det att rannsaka, va? Har jag blivit okänslig? Inte att man är nervös och det handlar om fruktan. Det är inte det handlar om, utan det handlar om att, vad heter det, att min ande och min själ är alltså vaksam över mig själv och över Herren, va? Det är ju det handlar om. Och inga annat. Det är relationen till honom. Och när den relationen är bra, då är det också relationen till andra. Då kan jag ju hjälpa andra. Jag kan hålla på med och prata med människor, be för människor, hjälpa människor. Varför det? Jag är ju själv hjälpt. Jag har ju själv blivit hjälpt. Han har dragit upp mig ur diket. Halleluja! Då får jag vara med och hjälpa andra som han får, vad heter det, ta upp ur diket, men jag får vara ett redskap som hjälper dem. Det är så med dig och mig också, vet du. Det är ju fantastiskt det här, va? På det viset. Och vi behöver en brud som är smyckad för det himmelska bröllopet. Och det är ett bröllop som aldrig tar slut. Alltså, det är helt fantastiskt. Jag ser fram emot en dag där jag får sitta tillsammans med Abraham, Isak och Jakob. Med alla patriarkerna, profeterna genom alla tider. Och där får jag i alla fall sitta på något hörn. Jag behöver inte sitta längst fram, det tänker jag. Det får jag inte bli heller. För han säger att de ska sitta till höger och vänster, men där fadern bestämt, så det ordnar sig. Runt Jesus. Men vet du, bara få komma in där. In i härligheten och evigheten. Helt enormt alltså. Jag längtar dit alltså. Wow, det är helt fantastiskt på det viset. Och då var de så, vi har ju mycket att göra här. Ja, men alltså, vi har mycket att göra här, det vet jag också. Men jag längtar dit. Vet väl jag också att det är mycket att göra här, men vi behöver inte hålla på bara stilla, måste vi göra så här, utan alltså det är, vad heter det, vi ser fram emot, vi längtar efter medan vi lever i vaksamhet och väntan på det, i det här livet nu, va?
och inte gå på vad som helst som sägs i Jesu namn, utan alltså att pröva allt så att vi behåller vårt hjärta och vår ande rena på det sättet i blodet från korset och Herrens försoning i Jesu Nazarens namn. Amen. Herre, vi bara prisa och tacka dig nu, Herre. Tack för att du både kommer, du både förmanar och varnar och upprättar. Och vi får glädja oss i din sanning och din nåd, Herre, och din kärlek. Lovat var det ditt heliga namn. Och jag ber nu också för dem som lyssnar på det här nu. Att du har du inte tagit emot en helig ande, så gör det. Ta emot, be att en helig ande kommer in i dig. Be att en helig ande, ju Jesus levande är. Lägg dig på knä eller gör som du vill. Stå upp eller vad, men bara be, kom helige ande in i mitt liv och gör Jesus levande på nytt i mitt liv. Vi ber om detta i Jesu Nazarens namn. Amen.